to play golf. Jag ska hela tiden träna. Pappa är träna. Wow, jag skulle så långt. It's too full, man. I don't want to play. We got to play? Yeah! No, I don't got it. Jag har nu spelar jag med nu spelar jag kan styra kikinkon. Och den är varm. Min pass sen här och så har jag den här på och så har jag den här. Tror jag ramar in dem med den. Shit. Jag gör det en gång till varm den samma igen med. Hold for tender. Jeg spiller nu, men jeg tror, jeg får... Ja, 8 kills. Det er så meget. Hej, bra. Jeg har det her, men jeg tror, der er en, der flækker mig med sniper. Jeg ved ikke, det er rustet. Så skal jeg bare finde en ny gun. Og jeg har 6 gun. Vi spiller ikke mere, så vi ses næste gang.